Det är min tur. Ja. Mamma. Ja, hon skulle ha roligt när hon sa. Men men jag skulle dammsuga. Min tur. Det är min. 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 Går den på batteri eller något? Nu hon hittar den är snart urladdad. Med foten och hon tror att det är med foten hon passar. Har du dammsugit nu, Eileen? Nej, är det inte färdigt? Är det inte färdigt? Nu är den... Simon kommer imorgon. Jag blir utan batteri. Hon märker det. Ja.